allesammans och välkomna tills vi öppnar den dyraste adventskalendern ifrån Youthy. Alltså det företag som äger bland annat Nordic Feel och Eleven. Och de har haft inte mindre än 5 adventskalendrar i år. Och det här är den dyraste av dem. Precis som 2 av de andra så har den här fantastiskt snygga designen. Jag tycker att den är så snygg. Den är vit och guldig och wow. Den här kostar hela 1799 kronor. Det är by far den dyraste av dem. Och jag är sjukt taggad på vad innehållet är. Och jag har köpt en sån här till en av er, så jag hoppas att den här är bra. Så i den här videon så har ni chansen att vinna den här. Det enda ni behöver göra är att följa mig här på YouTube, följer mig på Instagram och lämna en kommentar med ert Instagram-handle här nedanför. Alla exakta regler för det står nere i min beskrivning. Precis också där reklamlänkarna till samtliga utav Youthys adventskalendrar finns. Jag kan säga det att precis innan jag spelade in den här så öppnade jag den gröna som heter Green Advent Calendar. Den var jättebra, kostade 999 kronor. Super, super trevlig. Så nu har jag jättehöga förväntningar på den här som kostar nästan det dubbla. Och ja, alla de videorna finns ju såklart på min kanal om ni är så inne på att titta på dem. Men nu ska vi öppna den här lilla busen. 1799 kronor är väldigt mycket för en kalender. Det är inte det dyraste spektrumet. Tro mig, jag har öppnat betydligt dyrare, betydligt många fler dyrare i år än den här. Men jag är extra taggad på den här. För det första så tror jag att de kan ha gjort den här riktigt, riktigt bra. Och jag hoppas verkligen det alltså. Det började som sagt lite rocky med de här kalendrarna, men det har bara blivit bättre och bättre. So I'm very excited. Låt oss hoppa in i den här och glöm för bövelen inte att tävla. Jag har köpt den bara för att en av er ska få chansen att få ha en riktigt trevlig adventskalender i december. Så jag hoppas att den här är bra. Åh, vad jag hoppas så mycket. Okej, lucka nummer 1 har vi här uppe på höjden. Och den här heter då, om inte jag missminner mig, More is More. Och I'm excited. I den första, i den första luckan så har vi fått ifrån ett märke som heter Santique. Deras Dark Spot Solution. Och det är alltså en, ska jag se här, jag vet inte vad 8,8% Dark Spot Solution betyder, men avancerad teknik för pigmentförändringar och mörka fläckar som jämnar ut hudtonen. Är det vitamin C-produkt eller är det en... I do not know what is inside, but I'm excited. Det ser ut som att också här skulle kunna vara en fullstorlek. Det kommer i en 30 mil sån här, så det skulle jag definitivt se som en fullstorlek. Keep calm and enjoy the sun. Med solskydd på er, hörni. Okej, kul första produkt tycker jag. Lucka nummer 2 är inte här och inte här, då är den, där är den. Ska vi se här. Och den har ett erbjuda. Oh! I lucka nummer 2 har vi en fullstorlek mascara ifrån inget mindre än Isadora. Och det här är deras Nature Enhanced Length Mascara. Och det är en utav Isadoras absolut bästsäljare, om inte jag missminner mig. Vi har fått den här i någon annan kalender, jag kan inte alls minnas vilken, inte för att det är av relevans. Men vi har sett den förut, men det här är en jättepopulär och trevlig mascara som jag tror att många kommer tycka om. Älskar när det är fullstorlek sminkprodukter, jag vet också att ni älskar det. Och mascara är väl någonting som de flesta utav oss som sminkar oss använder liksom. Alla gör inte såklart, men väldigt, väldigt många. Which makes me excited. I lucka nummer 3, gud jag är typ nervös. Du vet när det är ändå så här, när man har flera kalender som ett företag och helt plötsligt så kommer en dyrgrip, du vet att man förväntar sig att den ska vara så mycket bättre än de andra. I lucka nummer 3 så har vi ifrån Schwarzkopf Professional deras Repair Rescue Treatment. Och det här är alltså en treatment, alltså det är deras Bonacure serie eller line. Och det här är då en mask för att reparera damaged hair. Och man lägger i det i towel dried hair, leave in for 10 minutes. Så en ansiktsmask, nej, en hårmask och den är i fullstorlek. Okej, okay, 3 fullstorlekar so far. Very excited. Lite svettig hörni. I luckan nummer... I luckan nummer 4 så har vi från Clarins
Jag har öppnat deras adventskalender på kanalen om ni vill se den. Det här är deras Wrinkle Control Firming Day Cream, 30 ml med andra ord. Say it with me now, it's a full size. Allt över 30 ml på dagkräm räknar vi som en fullstorlek, oavsett i vilken format de säljer. För 30 ml kommer räcka er en long time. Och det här är alltså en anti-aging firming dagkräm. Jag har inte testat den, men jag uppskattar ju verkligen Clarins som ett märke. Så jävla roligt. Okej, det börjar ju bra. Det börjar jävligt bra. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5. Ifrån Sebastian Professional, som är ett hårmärke, så har vi fått deras jag ska sätta den på rätt håll. No Breaker Hybrid Bonding och Styling Spray. Och det är en produkt som inte jag har testat innan. Det är en leave-in spray som då ska bonda ihop håret. Det här är ju ett väldigt populärt märke, professionellt märke återigen, som jag vet att många av er tycker om. Har inte testat den här, men det är alltså en hybrid bonding och styling spray. Är det också värmeskydd eller? Ska se här. Där. Leave-in spray för att reparera även allvarliga skador orsakade av varma stylingverktyg och kemikalier genom att stärka hårfibrerna. Minskar mängden hår som går av med upp till 99%. Ditt hår blir mjukt och fylligt. Ska alltså inte sköljas ur utan ligga kvar i håret. Fan vad nice i fullstorlek med. Okej, jag ska hoppa upp. I lucka nummer 6, ja. Så har vi ifrån, den här har vi ju sett då i tidigare kalendrar. No spoilers, det här är från ett märke jag aldrig någonsin i hela världen. Skål, skulle kunna tänka mig uttala. Och med det menar jag alltså uttala korrekt. Cause I don't live that way. Och det är Yorgobe. Det är inte så man säger, det är väldigt franskt. Eller det låter väldigt franskt. Det här är i alla fall en ganska stark AHA och glycolic acid peeling till ansiktet i fullstorlek. Har vi bara fullstorlekar hittills? Det har vi fan, och det är fan bäst för dem när det kostar 1800 spänn. Det var 6:an, va? Då ska vi öppna 7:an som ligger här i lilla lådan. Fuck yeah. Fuck yeah, Nordic Feel. Eller jag menar Youthy. Det här är en fullstorlek av Beauty Blender. Alltså ni kommer säga det. Jag känner redan det. Och den matchar nästan mina ögon. Alltså en Beauty Blender, det finns en anledning till varför ni kallar alla svampar i hela världen, jag har 3 här framför mig, för en Beauty Blender. Och det är för att Beauty Blender är the original. Och alla vet, och jag vägrar diskutera det här med er, att originalen i alla saker är fan bäst. Och då menar jag det, och det finns jättemycket bra svampar numera för ett ganska mycket billigare pris än Beauty Blender. Men Beauty Blender gör marknadens bästa svamp. Och den, jag ska säga någonting annorlunda idag. Den backen skulle jag cykla jävligt mycket upp för att stanna på. Svinkul, fullstorlek Beauty Blender, kostar typ 199 kanske eller något. Very excited. Okej, lucka nummer 8 har vi då här uppe. Här är tung också alltså. Okej, ni vet att jag inte älskar att få, du vet, bara schampot, bara balsamet. Men det här är en produkt som jag redan vet att jag älskar. Ni vet att jag brukar prata om en av mina favorithåroljor. Det här är alltså från deras, alltså det är Lux Oil då. Och det här är i samma serie som den Lux Oil. Och det är deras Keratin Protect Shampoo. Jag önskar ju då, jag gissar att det inte kommer balsamet, eftersom de stora lådorna här uppe är slut, eller vad man ska säga. Men jävlar vad nice. De har bytt förpackningarna lite på de här och så. Men Lux, Lux Oil doftar så jävla gott. Och den här doftar också så jävla gott. Sjukt roligt. Lightweight Luxurious Cleansing. I'm keeping that. You cannot have it. I'm just saying. Var det där 8? Nej. Jo. Nej, jo. Då är det 9. Då ställer jag den här uppe. I lucka nummer 9, och det var också fullstorlek. I lucka nummer 9 så har vi en setting spray från Anastasia Beverly Hills. Och det här är deras Dewy Set setting spray.
Och det här är alltså en setting spray som ett är snyggast i universum. Alltså det finns ingen snyggare setting spray tycker jag. Kolla, den är glittrig och den är vit. Den är obviously en mini size. Och det här är som att min favorit All Nighter setting spray från Urban Decay har fått ett barn tillsammans med MAC Cosmetics Fix Plus. Det är en setting spray som har väldigt mycket återfuktande och lystergivande effekt. Man ser ut som en glowing goddess. Och den är inte billig. Och den är skitbra. Ni kommer älska den. I'm so excited for you. Första produkten som inte är i fullstorlek, men är riktigt bra travel size ändå. Får jag ju säga. Det här är tung. Lucka nummer 10. Mycket hår i den här. Det här är från Antonio Axu. Som är en, ett svenskt hårvårdsmärke. Det är ju en, kan man kalla honom, en kändisfrisör eller en så, en väldigt känd frisör som har då startat sitt eget märke, Antonio Axu. Och det här är deras hårmask och den här är svintrevlig, jag har haft den förut. Skulle definitivt betala fullpris för den igen. Jättehärlig, väldigt rik hårmask med mycket, alltså den är väldigt smörig och som sagt, den har argan oil, cocoa butter och pantenol. Och pantenol är väldigt återfuktande. Svintrevlig, alltså den är gjord för typ mer ett frissigt och lockigt hår. Men det är mitt hår, speciellt när det är så mycket behandlat som det är nu, absolut avgudar den. Jag vet att jag inte recenserar så jättemycket hårvårdsprodukter, men jag gillar i regel curly girl hårprodukter väldigt mycket. Mitt hår tycker det är väldigt tacksamt. Så I really like that. Och i, say it with me, full size 11 har vi här borta. I 11 så har vi, oj vilken storlek, vad brukar jag alltid mobba Filorga för? Jo, att Filorgas jävla samples är ju mindre liksom än min tumme, eller lillfinger menar jag, tummen är ganska stor men ni fattar, sjukt liten. Det här är deras Smoothing Radiance Mask, alltså misomasken ifrån Filorga, måste vara en av deras bästsäljande produkter någonsin och den här är fan stor, det här är 30 ml, den här kommer räcka jättelänge, verkligen en super, verkligen en sån askunge, ask, ni vet, mask ni vet som man verkligen ser en tydlig skillnad på ansiktet när man har använt och inte. Åh, vad roligt att vi fick en lite större Filorgis i den då. Nej, hoppade jag över 9? Nej, jag satte den bara till rätt håll. Eller fel håll menar jag. Det var 11 eller? Då tar vi 12an hörni. Åh jävlar vad kul. I 12an så har vi en ögonmask. Spännande, jävla vad stor den var. Ifrån Maria Åkerberg i alla fall. Jag, om ni vill höra vad jag tycker om Maria Åkerberg, jag brukar vara så jävla negativ, så pratade jag mer om det i green kalendern. Ni får titta på den videon för jag orkar fan inte upprepa mig. Det här är en eye mask i alla fall för alla hudtyper. Vit lera och extrakt från cederträ som minskar rodnad, verkar sammandragande och minskar röda och blå toner i huden. Spännande. Man ska vara lite försiktig med ögonområdet för det är så himla tunn hud där. Men fan kul. Fullstorlek. I like that for us. Okej, det här är ju i alla fall onekligen lovande. Jag hoppas verkligen att vi får lite mer smink. Jag kanske är knäpp som tycker det, men jag hoppas verkligen det. Lucka nummer 13. Oh, där fick vi den ju. Det här är alltså oljan som jag pratade om till schampot. Och det här är världens, nej alltså jag ska inte säga världens bästa olja för att jag gillar flera. Men det här är min mest använda olja. Jag sparar allt de här, de är så jävla bra. Håret blir så glansigt och lockar och sånt blir så jävla härliga när man kör. Jag älskar denna olja, den är svinbra. Gud vad roligt, alltså jag pratar om det varje år med kalendern för vi brukar få en sån här hög varje år. Och vi har inte fått många i år vilket chockar mig för vi brukar ändå få det. Men det är lite så, det cirkulerar lite varje år. Att vissa saker kommer varje år och vissa saker kommer väldigt mycket ett år och så. Och jag brukar alltid spara, den här är så bra, älskar denna olja. Var den här klar eller? Nej, nej, nej. 14. Sitt ner i båten nu för fan. Det här är ifrån märket X-Lash. Och det är deras fullstorlek ögonserum. Oh my god, det här kostar typ 450 spänn typ. Det här är ju, det måste ju vara mest sålda ögonserumet i världen eller? Eller i alla fall i, här i Sverige menar jag, förlåt. Jag har ingen aning om i världen.
jätteomtyckt, jättebra. Jag kan inte använda det här för jag får irritation och vaglar direkt. Det är någonting i det här som inte jag tål. Och that's fine, man kan inte tåla allting. Men jag kan inte använda det. Mina favoriter är Rapid Lash, har varit min favorit i många, många år. Och jag använder Revita Lash just nu som jag tycker jättemycket om. Men det här är X-Lash och jävlar vad många ni är som kommer att tycka att det här är roligt. Fullstorlek X-Lash Eyelash Serum. My goodness. Kom ihåg att inte använda ögonserum om ni blir, ni får ont, det kliar, irriterad, vaglar så. Det är farligt hörni. Men, jättemånga som tycker om det här och jag förstår verkligen varför. Alltså jävlar vad roligt, okej. Om kalendern fortsätter så här bra nu hela vägen, då har vi en fucking vinnare i år hörni. 16 har vi där uppe, vad är vi på då? 15 är vi på. Då ska vi ju inte hoppa till 16. Mycket hår igen. Mycket skadat hår. Det här är tredje produkten som är för typ skadat hår. Det är från märket Björn Axén, som ni säkert vet vad det är för någonting. Det är deras Anti-Break Treatment Repair. Och det är alltså för att reparera trasigt hår, precis som tidigare. Och jag vill säga det att saker som till exempel Antonio Axu och den här, det går att använda som hårmasker på typ alla. Medan såna här lite mer breakage-produkter som Björn Axén och som var sånt, det kommer givetvis ge fina resultat om du är, om du har trasigt hår eller skadat hår, värmeskydd eller värmeskadade mycket och så. Kul ändå, men man måste ju onekligen gilla hår om man ska ha den här. 16 var ju här uppe, kom vi överens om för fan. I 16 då så är det ett nagellack och det är ett rött sådant. Det här är från OPI. Och det är i färgen Coca-Cola Red. Så det är verkligen en röd, en skrikig röd. Och OPI, jag har öppnat deras adventskalender också om ni är sugna på lite nagellack. Det här är ju fullstorlek, otroligt omtyckta. Jag går på salong och fixar mina naglar. Men annars så är ju OPI en superfavorit hos mig. Så, I like it. Fullstorlek. Jag har inget problem med röda nagellack egentligen. Jag tycker det är jättesnyggt. 17 har vi här borta. Från Sensai, som är ett lyxhus ifrån Japan, så har vi fått deras Total Lip Treatment. Och det här är 5 ml. Det är väl kanske inte riktigt ett fullstorlek när det kommer till läppprodukt, men den här kommer återigen räcka för länge alltså. Jag har öppnat Sensais adventskalender. Vi har också fått den här i andra adventskalendrar, pratat om det massor om ni har tittat på alla videor. Jag behöver inte upprepa mig till fördömelse, men den här är skittrevlig. Värd varenda liten jävla spänn, ska jag säga. Skitbra. 18, då ska jag göra som jag gjorde förra, jag lägger upp 23 där så jag kan peta bort den här. 19, i 18 så har vi en motherfucker, vad kul. Det här är Molly Sandén, hennes parfym Wave i fullstorlek. Den här parfymen har hon ju då tagit fram tillsammans med Nordic Feel. Och jag har den här, jag köpte den när den lanserades. Den här är jättefin. Supertrevlig fullstorlek parfym. Lyxig, väldigt fräsch, väldigt citrusig. Jag tycker också att den är lite unisexig, så den passar på väldigt mycket olika människor. Och gillar man en fräsch citrusdoft så kommer du och gilla den här. Gud vad roligt, i full storlek. Okej, asså. Nu gör de revansch hörni. 19. Där har vi en liten chipmask, eller? Nähä. Det här är ifrån Starskin. Det är deras foaming peeling puff. Foaming peeling puff, så det är alltså en liten, det är en liten handske här i. Som man exfolierar ansiktet med. Typ tänk som en sheetmask liksom. Fan vad kul. Let's try that together. Later. 20. I lucka nummer 20 så har vi. Jag blir så glad. Jag sa det tidigare också. Jag älskar det jag har testat ifrån Björk. Jag har öppnat Björks adventskalender i år. Som ni definitivt borde titta in på. Det är en sån där man öppnar en lucka varje advent istället för varje dag. Och bara fullstorlekar. Och wow, den var jättetrevlig. Så är ni sugna på mjölket, märket Björk så borde ni definitivt kika in den. Men det här är alltså deras Temja. Multi-use leave-in tamer. Så det är typ som ett leave-in balsam. Den har också... heat och UV protection,
ska göra massa, massa saker. Och Björk är ju ett svenskt märke, otroligt populärt. Och jag säger det igen, för hon förtjänar alla följare i hela världen. Om ni inte följer Brown Felicia på Instagram, då missar ni någonting. Felicia är ju min största girl crush i det här jorden. Och varför pratar jag om henne nu då? Jo, för att hon älskar Björk. Och jag vet att hon i inspelande stund så pratade hon om den här produkten typ igår. Så skittaggad, den här ska jag 100% spara. Plus att Björks produkter luktar så jävla gott. Och de är så jävla snygga. Live for that. 21. Lite smink i slutet nu då. Åh nej. Det var ju så nära på att inte fuppla upp. Det här är ett litet jävla. Jag vill inte ens prata om det. Är det ett armband? Är det ett. En tofs? I don't know. You make me angry now. Det var ju så nära. Ge mig inte sånt där när jag betalar 1799. Babor är det här då eller? Ja. Yeah. Till slut så lär man sig hörni. Det här är Dr. Babor som är ett jättehärligt lyxmärke, salongsmärke. Lifting Cellular Collagen Booster Cream. Så det är i alla fall en annan Dr. Babor än vi har fått i de flesta andra kalendrar som har Dr. Babor. Och det är alltså deras anti-aging och lifting cream. Och sen kör vi 23. Och i 23 så har vi en fullstorlek handkräm ifrån Meraki. Deras Silky Mist Nourishes, Moisturizes, bla bla bla. Det är en handkräm i fullstorlek. Jag älskar handkrämer. Jag tycker typ att den är bra i den här kalendern. Bra mix ändå. Snälla, en sista stor sminkprodukt. Det är någonting tungt här i, så det är nog inte smink. Vi har fått en full storlek. Olaplex nummer 3. Det är Olaplex hero-produkt. Sjukt populär. Once you go back, you never... Nej, once you go here, you never go back. Så är det bara. När du testar Olaplex så är det svårt att lämna dig bakom sig. Och... fan, vad kul. Med en full storlek Olaplex. Den här kalendern är ju definitivt för hårälskaren, ska jag säga. Det är mycket hår. Det är faktiskt majoriteten hår. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 eller 9 hårprodukter. Ingenting konstigt. Alltså, Nordic Feel också är ju kända för att sälja mycket hårprodukter. Så det är inte någonting konstigt. Tycker jag är ganska on brand. Och det är en väldigt rolig mix. Så jag kan säga det här och nu. Olaplex, X-Lash, parfymen, beauty blendern. Jag ska bara få upp den här, tänkte jag. Alltså vi är typ snart i hamn prismässigt alltså. Några produkter, om du gillar de här fyra typ och tre, fyra produkter till, då är du i hamn, då är den här värd varenda krona. Och allt annat är extra, skulle jag säga. Nu när vi har öppnat då den femte och sista adventskalendern ifrån Nordic Feel, så ska jag säga att de absolut får godkänt i år. Vi är väldigt bortskämda med otroligt bra kalendrar och det finns otroligt mycket bra i år. Helt förståeligt, inga konstigheter. De har inte gjort någon kalender som är 10 utav 10. Jag tror att om de minskar som sagt från 5 kalendrar till 3 i 3 ganska tydliga spann, till exempel en billigare bland, en dyrare bland och typ en hårvård till exempel, så skulle de tjäna på det, tror jag. Jag kanske ska säga till Nordic Feel eller till Youthy att vet ni vad, jag styr upp det här åt er nästa år. Så, nej jag vet inte, jag tycker att de har så bra tankar och de har gjort så fina kalendrar, vilken väg de är på. Så nästa år hoppas jag att de gör det här ännu bättre. Verkligen, men jag tycker att det finns flera guldkorn, speciellt eftersom de flesta av de andra är ganska billiga. Så kan du få en riktigt bra kalender till ett riktigt bra pris. Så den här är ändå trevlig, den får definitivt tummar upp för mig. Jag lämnar reklamlänken här därför och jag är glad att jag köpte en sån här extra, så att en av er får chansen att vinna en sån här. Så kika bara på min, i min beskrivning, så tar ni chansen att vinna en sån här. Tack så jättemycket för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera oavsett, så syns vi igen i min nästa video.